Mm. Ska de gå där det är trångt och där det är grejer så. Kan ju vara spännande. Gå emellan tunnor och på broar. Och... en presenning. Nu ska vi se. Det var en sån. Nu går igenom den. Och där nere med väggen är det väldigt trångt att gå emellan. Nu ska vi se om det funkar där nere då. Han väntar nog på kompisen här, ja. Så, kompisen ska med. Så. Nu ska vi se, nu knödde de ihop dem där med sådana mojänger på. Nu ska vi se hur det går då. Går ut lite så. Nu ska vi se då. Nu har de flyttat ihop dem extra mycket där så. Oj. Nu ska vi se nästa då, hur hon klarar det då. Oj, oj, oj. Här gäller det att komma igenom. Ja, då har vi sett att man gör så.